Hallå! Idag, mina kära små damer och herrar, ska vi prata om en grej. Du, hörni, jag, för det första vill jag säga, jag vet att jag har svängt på mig. Jag har skrivit i bloggen att jag inte ska ha det, men nu har jag vlogg på mig. Eller, nu har jag smink på mig för att jag gör en vlogg. För att annars hade ni typ så här jämfört mig med en typ möglig pizza eller någonting. Jag har typ så här jävla hudproblem, jag typ finnar och... Inte, du har väl inga finnar? Jag ser inga finnar! Jag har dem där! Nu känner jag att jag ville vara lite charmig och grejen är att om ni skulle titta på mig medan jag har finnar skulle det bli en... Kan du inte bara sluta prata? Det är inte vilket starkt självförtroende du har. Ja, men jag sa i alla fall att jag skulle använda det vid olika fyr. Jag tvättade typ bort det på en gång efter det här. Så att det... Okej, men det var det jag skulle säga. Och sen för andra vill jag säga förlåt för att jag inte vloggat på ett tag. Men det är så här att min pojkvän han har flyttat. Och jag tänkte att jag skulle klia mig näsan samtidigt. Det är jättetrevligt. Det är så här att min pojkvän han har flyttat från ett hus till en lägenhet här nära. Och det var så jävla mycket typ krångel och mycket flytt och mycket... Bök helt enkelt. Så det är därför jag inte vloggat, men nu är jag här igen. För det första så måste jag ta upp en jätterolig grej. Jag fick en fråga på Ask häromdagen som var så jävla konstig. Jag tyckte det var så, alltså jag skojar inte. Jag läste om den här frågan till 3 gånger. För jag var inte säker på om man var seriös. Eller liksom jag vet inte om jag fattade frågan eller om jag läste fel. Men nej, jag läste inte fel. Så här lyder frågan. Det är 3 frågor. Visst är du en träningsblogg? Va? Alltså får jag bara fråga er där ute? Och du som skrev det här. Har du läst min blogg? Har du sett mina vloggar? Verkar det någonstans som att jag är en träningsblogg? För det första så vill jag bara säga så här. Är du en träningsblogg? Är du en blogg? Vad hände med den svenska grammatik? Vadå är du en träningsblogg? För det första, det heter väl har du en träningsblogg? Eller är det jag som har fel nu eller vadå? Typ tysken talar, jag kan svenska. Nej. Och i alla fall svaret på din fråga är... What? För absolut ingenting. Får jag bara fråga er och får jag fråga du som skrev det här? I så fall så vill jag säga ursäkta extremt mycket men då har du verkligen, verkligen, verkligen missuppfattat hela min grej med det här. Hur misslyckad är jag egentligen? Om jag har... För om detta har framstått att vara en träningsblogg, då är jag verkligen misslyckad som bloggare och vloggerska. Då lägger jag ner. Jag är en träningsblogg. För det första, i några videos tidigare så nämnde jag hur extremt mycket jag hatar sport. Det finns inte på kartan att jag skulle få för mig att bara så här gör för att få bättre form. Oh yeah, work it girls, work it! Work it for manpower. För det första tycker jag det är störande med folk som ställer sig så här bara KMT hela dagen. Det här är vad man får. Det här är vad man får. Vad gör du då? Vad gör du? Sitter du hemma eller? Fy fan jävla sopa! En hel dag på Sats. Tränat 6 olika maskiner. Hashtag duktig. How about hashtag bajsface. Alltså jag stör mig på folk som bara säger, jag har tränat idag. Jag har tränat bara så du vet det. Okej, vill du veta hur mycket jag bryr mig? Typ sådär mycket. Och svaret på din fråga, kära vän. Nej, jag är inte en träningsblogg. Sen kommer det följdfrågor som jag antar är typ så här. Har med träning att göra också. Föredrar du vassel eller kasiprotein? Du tror på riktigt att jag skulle förstå överhuvudtaget vad du menar nu? What? För det första, vad fan är... Nu kanske jag är helt dum i huvudet och bara typ så blond förklarar mig själv, men... Vad är vassel och kasiprotein? Antar att det har någonting med träning att göra. Någon sån här träningspulver, bara nu är jag duktig, ja, jag får in mig protein men jag äter det i mat, typ sådär. Men då är det liksom som att han har förutsett och bara så här, han har tagit in att det här är verkligen en träningsblogg. Och hon är en träningsmänniska och hon håller på med sånt här. Han har verkligen uppfattat mig som en sån. Hur i helvete har det här kommit fram? Alltså hur har han uppfattat det så här eller hon eller vad fan det är. Sen kommer det en till följdfråga som jag överhuvudtaget heller fattar bara. Rent allmänt liksom, om det är första gången man köper. Va? Första gången man, vadå? Köper? Är första gången man blir rent ajuje? Vad pratar du om? Köper? Antingen så har han typ, eller hon skrivit fel på köper.
Eller så är det faktiskt ett ord som heter kupper, som jag inte har en jävla aning om vad det är för någonting eller vad det betyder. Och vilket också betyder att det förmodligen är en träningsgrej. Alltså du snälla människa, hur har du... Hur verkar det som att jag är en träningsperson? Hur verkar det som att min blogg är en träningsblogg? Hur har det här gått till överhuvudtaget? Alltså jag förstår inte grejen, jag förstår inte. Är det någon annan som har uppfattat min blogg, bloggar som tränings och bara är en träningsblogg? Nej, alltså verkligen inte. Verkligen inte. Förutom att jag typ gjort en vlogg som han med podden som jag gör. Det är en, men sen så... Och då bara sammare, han eller hon sammanfattade det som att hela min blogg var en träning. Eller, va? Alltså på riktigt, hur har du dragit den här slutsatsen? Jo, men jag står ju här varje dag i mitt badrum och bara Shape up, you gotta pump that up. You gotta pump your muscles up, because then you get a good health. Jag förstår inte det igen, snälla förklara för mig, jag blir ledsen i huvudet. Ja, men det var väl typ det som jag hade att säga om det. Ni vet inte att dela videon om ni kan visa det för mig, era vänner. Bara kolla på den här idioten på YouTube som tror att det är någonting. Likea den här, likea. Ni ska gilla den här videon och kommentera och titta på bloggen och så vidare. Hej då, vi ses, adjö, farväl, god.